15 sekunder. Och vi är klart för start, lopp 10, V3-3. Klart. Ett. Två. Kör. Starten har gått i det tionde och avslutande loppet öppnar snabbt. Det gör nummer 5 Fox Creek Wine. Mark förlust för flertalet hästar i inledningen. Det är nummer 1 345 som följer som andra häst. Sedan är det nummer 4 U-Towns Gigolo som följer som tredje. Ur den första svängen kommer nummer 5 Fox Creek Wine. Som passerar 500 meter på 19,9. Fram då i andra spår nummer 4 U-Towns Gigolo. Men det är nummer 5 Fox Creek Wine som försvarar ledningen. Stor lucka ner sedan till fjärde hästen som är nummer 8 Baron Vick. Som efter sig har nummer 9 Listas Baylis. 5 Fox Creek Wine leder med dryga 1300 meter kvar till mål. Ska strax upp och passera 1000 meter. Kommer dit på 1.18,6. 4 U-Towns Gigolo i ryggen. Tredje häste 1 Free 45. Stor lucka är ner till övriga när vi är ute på slutrundan. Hittar längre ner en återigen galopperande 2 Vickan Pop 6 Borja Corin. Där finns även nummer 3 Isareta. Nummer 5, Fox Creek Wine, leder ut på den sista bort långsidan. 5, U-Towns Gigolo i rygg på ledaren, sedan nummer 1, 345. Uppe som fjärde, nummer 9, Listas Baylis, 1500 meter på en 18,7. Då är det nummer 9, Listas Baylis, som tar sats via andra spåret, får ut framför sig nummer 4, U-Towns Gigolo. In i slutsvängen, ledning för 5, Fox Creek Wine. 5 Fox Creek Wine med någon längd till utvändning av 4 U-Towns Gigolo. Därefter 1 345. Nummer 5 Fox Creek Wine kommer strax ur slutsvängen. 4 U-Towns Gigolo är fortsatt andra häst och har inte gett slaget förlorat. In mot upploppet 5 Fox Creek Wine. 4 U-Towns Gigolo på utsidan med hundringen kvar till mål. 5 eller 4 med kort bit kvar till mål så det är lite grepp i andra spår för 4 U-Towns Gigolo. Shit, but I'm cold every season. Know he got that pipe, let him bust it till it's leak. Yeah, booty like a pillow, he could use it while he's sleeping. Look, don't be going through my phone, cause that's the old me. Ain't the only one trying to be my one and only. Real thick, moving slow, that body like codeine. He a player, but for making it, cutting the whole team. That body, looking nice. I got cake and I know he wanna slice. I wish a nigga would try to put me on ice. I ain't never had to chase dick in my life. I want that nasty, that freaky stuff. Live under my bed and keep paint up. That Hansel and Gretel let him eat me up. Cause baby, I might just give you a bite of the sweetest pie. Ooh, baby, we can go fast. I'll drive and you just lay back. I got the flavor, the last, yeah, the sweetest pie. I might take you home with us. I might give you all of it. Come get your toes of the sweetest pie. Ooh, this the ride of your life. Hold on, cause baby, I might just give you a bite of the sweetest pie. You got.
so high that I'm on another altitude. And on my cloud, I got some space for you. Got a taste for you. Won't bounce to the ounce, pick it up, put it down. Wanna put his nutty buddy in my fudge round. I'm tight than a bitch, he ain't had it like this. Toes curling like they throwing gang signs on crib. One thing about me, I ain't taking no shit. He will, I know it's pissing off his old bitch. Caesar, Milan, I got his ass trained. Try to let a dog know who really running things. You've never been to heaven, have you? Ooh, it's the ride of your life. Hold on, cause baby, I might just give you a bite. Då har vi resultatet klart ifrån lopp 10. Här segrar 4 Ytans Gigolo och Per Nordström. Tvåa blev nummer 5 Fox Creek Wine, Kevin Oskarsson. Tre nummer 1 345 Olof Thorsson. Ordningsföljd 4 5 1. Can't believe her almost went home. Per Nordström fortsätter att visa upp unga hästar i fantastiskt skick. Här är Ytans Gigolo. Grattis! Tack så mycket. Är det här en långårig modell? Jag ser att du har klippt den. Ja, men det stämmer. Mina hästar finns ju på lösdrift och det har ju lite grann pälsättningen med ljuset att göra. Så att vi klipper dem oftast 2 gånger per säsong. Vad hade du för tankar när du åkte ut i det här loppet? Jag visste jag hade en väl förberedd häst och sen var jag lite tveksam till just fjärde spåret, men han klev iväg väldigt stabilt och fint och fick ju en jättefin resa, och när jag trampade gasen i botten in på upploppet så jag la han sig ner i grejerna och gjorde det som en rutinerad starthäst. Så om man ska betygsätta hans utstart, vad skulle du säga då? Ja, men det kunde ju inte sluta på bättre sätt, utan han gjorde allting rätt i princip och från första början till sista delen av loppet. Du, i lopp 1 hade du Pallas Bo, stor markförlust i starten, sen körde du kapp. Beskriv lite löpningsförloppet och hästen. Ja, jag har känt att det finns reella resurser i hästen. Ganska stor och tung, typisk muscle-hillhingst. Hade ju ett litet snävt spår där och varit lite tajt med, generad av lite andra hästar också. Det är så där av fel hand då. Men sen avslutar han ju ruggigt bra till slut och det känns som att det är något extra. Spännande dag du har haft i alla fall. Och en annan spännande häst är Örnas Prins. 7 maj. Kör vi Lyons lopp här. Det är 2-6, 5-åriga hästar. Hur ser planen ut för Örnas Prins? Ja, vi har ju debuten är spikat i 15 april på Färjestad. Det är ju ett 5-åringslopp för hingstar och vallacker där. Så att, sen ska vi se vad vi tar ställning mot och hur pass bra han är. Om vi ska sikta höger eller om det här kan vara ett passande lopp som vi pratar om då 7 maj här. Hur bra känns han då? Han känns fantastiskt bra. Ska in på Jägersro nästa onsdag och gå ett sista finslipande jobb innan start. Hade du velat byta stall med någon i hela Sverige? Nej, kanske inte just för dagen, utan att jag är väldigt nöjd med det vi har och det vi jobbar med. Grattis! Tack för det. Per Nordström avslutar med Ytans Gigolo. Such a gentleman. Plus all my clothes would fit. I could be a better boyfriend. I don't need to tell you twice all the ways you can't suffice. If I could give you some advice, I would leave with me tonight. The universe must have defined it. Ladies.